Skräckspel. Orimligt roligt är det att spela skräckspel, speciellt med kompisar. Den här videon som ni ska få se nu är andra delen från den streamen som jag hade med Darwin och Sventa Mark när vi spelade skräckspel tillsammans. Nu är det Sventa Mark som sitter och spelar Devour i den här videon, och givetvis så sitter jag och Darwin och gör upplevelsen aningen värre för honom. Skräms lite, busar och håller på. Highlights från det kommer här alltså. Prenumerera, kommentera, tumme upp och sånt annat. Hoppas det smakar. Hej och välkomna till avsnitt 2 av Scary Games. April. Är du rädd? Är den jag spelar. Jag fyller år då, så du har tar den. Det är bra. Det blir inte. Va? Under the summer sun. Exakt. Sänker lite kanske. Nej, men storyn. Oj, men jag tror jag skulle... Ja. Ja, men jag kan berätta storyn. Ja. Så här. Ja, det är mycket mer inlevelse, hoppas jag. Ja. Marcus Svensson. Med i en okult satanistisk förening. Sedan april 2006. Eller nej, det är 2006 nu. Hans kultledare, Anna Puerta. Hon ville självmant frambringa en demon vid namn Azazel. Och det gick åt helvete. It's a locked. Maybe I can go down somewhere. Vart kommer det här ifrån? Ja, det vet du fan. Spel. Ja. Oj. Jo, okay. Ja. Nej. Yummy, yummy, yummy. Vad var det där? Vad här, var fan kom vi ifrån? Hej, vilt katt. Ah! Här är kitchen. Mäh! Oj. Nej, jag smitt inte nu. Vad öppnade de dörren? Fy, vad obehagligt det var. Och här kan man inte mäta sig själv. Vänta, va? What? Oh, va? Not the stair knob. Ah, shit. Sluta. What? Hej. Men hälsa. Vad säger du? Säg hej. Har vi inte gjort något? Vem får jag anta det liksom? Ska du? Ja. Liberian. Men vart fan är här? Agge skrämmer dig i chatten. Ja, alltså du har... Åh, oh, jävlar. Vad gör hon? Kolla på honom. Hon bara går. Oj. Det var inget Utter Power. Du hade skickat rätt. Det var inget. Du skickade rätt första gången också. Det var jag som sa fel. Eller tänkte fel. Hej. Nej, taskig. En liten buss. Vad fan gör hon? En liten buss. You're mine. Va? Det var inte så läskigt. You're mine. Hon gör ingenting nu, eller? Det här verkar inte sådär. Det ser lite fullt. Vad har hon för jävla händer? Tist på dig. You're mine! GG. Fan, vad snabb han var. Vad fan tog han vägen? Han är ju det. Va? Jag förstår, det var ju bra. Åh, just det. Ah.
Nej, men det du tycker på er. Fattar du väl? Du behöver nytt vete. Ja, vete. Så är det G. E. Nej, easy. Do you know the way? Det här med lokalsynet var det är inte det bästa. Var ska vi? Ja, det är ju det. Vad fan, det är ju skitsvårt. Men det här är åtminstone, du har ju liksom unika våningar. Hopp! Oj! Oj! Close the door. Så, hon är stånd. What? Bra lokalsinne. Ja. Kände igen dörren eller rummet till och med. Ja, jag springer. Den här funkar inte. Oj. Oh, shit, motherfucker alltså! Oh. Ah! Jävlar! Jävlar! Kan man klippa det där? After banishing the goat demon, jag ska bara sänka lite. Nej! Så efter att man har klarat av farmhouse så kommer man hit. Ja. Och ska göra liknande grejer med hem. Voice actor. Fan, vad högt det lät i mitt öra. Voice actor. Men det, var ska jag då? Där kunde jag gå in ju. What the snack? Oj. Jävlar, I fell for my own trick. Helvete vad det är du. Ass. Nej, jag blev rädd. Åh, herregud. Först blev vi rädda att du bonkar på rutan typ som fan. Och så stod han stod så här. Så här. Och han bara, ass. Och så skrattade han som fan. Och så tittade han runt i fjärn. Och sen bara, och han är liksom, vi har redan sett så han stod i fjärn. Oh my god. Hey, what's your name? Azazel. Fuck you, Azazel. Fuck you, Azuzel. Oh. Tänk så här, Macke. Det är samma princip här. Okej. Okay. Med lite nya grejer. Så det är inte hö och får, va? Eller och jätte, liksom. Utan det är, men det är typ samma grej. Oh. Pang. Det är bra, Hult. Way down we go. Har vi fångat henne? Hallå? Hon hör du på oss? Ja! Nog
Måste hon in här nu eller? På något sätt. Jag välte en soptunna förut. Jaha. Då hände något. En rots. En rotskål. Oh. Kan jag lägga den på marken? Hon är där. Titta. I'm stuck. I'm stuck. Råttan. Var bor du, lilla råtta? Kanske här. Där! Skålen! Skålen! Joink! Där nere var det. Akta, där är hon! Var? Åh, oh, jävlar! Uff! Super rat, savior of the world. Oj. Mår du inte bra? Är det bara springa runt på måfå, tänker vi. Tiss på dig. Bam, joink. Oh my god. Vad gjorde ni? Du vet hur det känns. Var det pianot? Ja. Oh, shit. Klippa, snälla. Nu får de klippa. Det var det. Åh, hjälp, vad roligt. De hörde runa flär. Fy fan alltså. Åh oh, gud. Och jag förstår dig nu också, Darwin. Va? Jag förstår dig nu också. Ja, bra. Alltså konstant måste man vara på spänd hela tiden. Åh oh, jävlar. Inte bara spelet och liksom. Vart är hon? Åh oh, jävlar. Jag vill ha en skål med snusk. Där. Oj, nu kommer hon. Men fy fan! Funkar så mycket bättre med den. Ja. Vart är hon? Hon är ju för fan här eller? Backa. Åh oh, jävlar. Vad fan gömde hon sig? Det är råtta. Rattata. Pokéboll. Hachash. Hachash. Kvar då. Ja. Hitta första och bästa batteri också. Fy fan, det var ju äckligaste facet hittills. Ja, det är bara mycket läskigare. Jävlar! Men det är bra. Jesus. Det här var jättekul. Oh, fuck. Jag har kämpat. Oj då.
Det var det, vi spelade inte in något outro på streamen tyvärr, så jag tar det här. Tack för att ni tittade, hoppas det var skitkul. Kolla in Darwins grejer, finns i beskrivningen här under. Macke har inte riktigt egna grejer som han gör. Han spelar mitt band, ni kan lyssna på det. Det finns också länk här under, såklart. Ha det bra, ta hand om er. Hej. Det var en här låg jag på golvet där ute.